stämpla av det så jag släcker ner någonting. Hey, jag kunde gå och tätt lite lysa här som ska läsa. Ja, jag protesterar också. Ja, det blir bättre. Jag förstod. Ja, då börjar jag resonemanget här. Jag och Tommy, vi har vid flera tillfällen varit på olika ställen och berättat för pensionärerna. Bland annat vårt första framträdande, vilket år var det, Kaj? 1996. Ja, det stämmer. Det var första gången, då var jag ensam, för då hade vi inte kommit så långt så vi hade någon foto med. Det har vi kommit till senare, efter sen. Och då började jag berätta om en promenad i Lomma på 30-talet. Och Tom har illustrerat nu med mycket bra bilder som ser lite trevligare att titta på. Och detta är ett litet försök att blanda vårt föredrag till en skriftlig form. Ett tack till förvaltningen för utbildning, konst, kultur och fritid Lomma för tryckningen av detta blad som ser ut på följande vis. Du kan visa den där. Och som inledning på mitt kåseri om Lomma och affärerna och dess innehavare om industrierna på 30-talet vill jag gärna börja med följande frågor. Hur såg Lomma ut? Var bodde man? Hur bodde man? Hur många bodde i Lomma på 1930-talet? Den mesta bebyggelsen var koncentrerad i Strandvägen här, som var den tiden stora genomfartsled, speciellt i Göteborg. Det var mycket trafikerat med bland annat tegelfabrikens stora lastbilar med massiva hjul som körde på Strandvägen med laster till byggnationen i Malmö. Och när det kom på Strandvägen så skakade kopparna på borden i de små husen. Bebyggelsen bestod för det mesta av parhus där två familjer ägde var sin hushalva med var sitt uthus med tvättstuga, vedbod och utedass på gården. Vissa hus hade en liten källare under köksgolvet. Ursäkta Johan, kan du ta lite om sin skolklass? Det kan jag kanske göra, ja. Det står ingenting om det alltså. Nej. Jag har en skolklass här från 1930. Och jag är jävligt glad över att jag kunde komma ihåg alla namn. Om ni ska följa med på den bilden så står där en gammal Lommaby, Egon Jeppsson. Han var vid järnvägen här. Gösta Nilsson. Sture Tellander, han jobbade på Eterniten. Sigge Lindblad. Evald Wennerberg. Stig Holm. Och Alf Prytz. Mellersta raden, han hette Tage Levå. Han var en mycket bra höjdhoppare. Bertil Larsen. Rut Bergsten, din svärmor, Kaj. Annie Pihl. Asta Karlsson. Majken Svan. Margareta Lind. Alva Prytz, Allan Nilsson och läraren Bertrand Lindblad. Sittande John Andersson, Hanna Karlsson, Inga Lindqvist, Rut Lundin, Inga-Lisa Hörling och Arnold Brante. Då gick man i femte och sjätte och sjunde där på denna läraren. Jag kunde bara hälften av mina skolkamrater, Jonna. Jag var jag lite mer, utan vidare. De andra bebyggda områden här i Lomma var de stora villorna på Allégatan, en del hus vid stationen, några hus på Vinstorpsvägen och i Holtska villaområdet. Det är det som ligger öster om järnvägsstationen. Det var en lantbrukare och hästhandlare heter, som hette Holts, så blev det Holtska villaområdet. Och så hade vi Slätting och Brofästet där det bodde rätt många människor. På andra sidan bron låg cementbolagets bostäder för arbetarna vid deras industrier. Andra områden var husen på Smålandsgatan i Lilla Lomma och en liten samling hus på Nybovägen med sitt eget namn, nämligen Röven. Detta var Lommas bebyggelse på den tiden. Områdena där idrottsplatsen nu ligger, hela Fiskarlyckan med Storgatan och allt öster om järnvägen var åkermark och kolonier. Där gamla nu, eller där ålderdomshemmet Solberga nu ligger, där låg Henrik Henriksson skor med sina ägor.
Har jag för fort? Nej, bara kör. Ja. Lomma var vid den här tiden ett municipalsamhälle, vilket innebar att en del av kommunens invånare som bodde inom området hade en del förmåner som bland annat gatubelysning, renhållning, skötsel av gator och diverse andra saker. De bilderna som du visade här nu, vilka var det? Allégatan, trädgårdsmästare Bengtssons bland annat. Och det höga huset, där bodde en som hette Isberg. Han var anställd vid Malmö stad som, vad heter det nu han var? Ja. Och det var han som bildade detta stora området. En massa människor från Malmö som flyttade ut här. Och i samma veva så startar man också Lomma saltsjöbad. Jag kommer dit senare. Detta nu att man hade ett municipalsamhälle, det medförde att man fick också betala skatt när man bodde inom det här området. Jag visade att jag snackade med kortet och sen bara lägger ner sig. Det är första Lommas första kooperativa. Det är en filial. Nej, men det var den första. Ja, så var det. Ja. Är det Bortos där? Ja, ja, där står kooperativen. Ja, okay. Det finns inte mer ute. Nej, det är jämnade med marken. Men de finns kvar. Ja, just det. Och precis här bakom den här pilen, där låg Lomma Gästgivargård. Ja. De brann ner 1904. Och det hade ni gjort en fin tavla ju på museiföreningen. Den var bland annat som man köpte. Den så hängde på museet. Jag köpte den här på biblioteket. Ja, ja, just det. Ja. Det. Då börjar jag igen. Vad hade man mer att bjuda Lommaborna på tidigt 30-talet? Man hade ett kommunalkontor på Kaptensgatan. Där ABF nu har sina lokaler. På andra våningen fanns en mottagning med en sjuksköterska som hette Sofia Olsen. Henne kunde man anlita vid eventuella skador eller annat behov. På samma gata låg vårt missionshus som numera är ombyggt till lägenheter. Det är vår lokal idag. Det har varit polisstation också. Ja. Men Jonas säger inte vad det sker bakom nacken. Nej, jag kan inte. Jag kan kanske göra så. Ja, vi hade en kyrka byggd år 1872 och församlingens präst vid denna tid hette Albert Dahlert. Vi hade skolor med första och andra klass med lärarinna, tredje och fjärde klass med lärarinna och femte och sjätte och sjunde klass med lärare som i sitt skolmaterial även hade något som hette rotting. Vad fanns för övrigt i Lomma? Jo, vi hade Lomma saltsjöbad. Med sin utedans och servering på sommaren. Och dit speciellt eleverna på Alnarps lantbruksskola gick och dansade. Där var Lommatusarna på plats för att eventuellt göra ett bra parti med dessa bättre bemedlade unga herrar. På vintertid hade man inomhusdans och det drevs även en liten restaurang. Saltsjöbaden revs år 1984 och nu ligger där en villa. Grannen på norra sidan av Saltsjöbaden var Folkets hus och park byggt år 1898. Och här sitter vi idag med Nils Lybergs hus som var den första vaktmästaren på Lomma Folkets hus, Karins farfar. I parken fanns utedansbana som revs för att ge plats för dansrotundan där man på 40- och 50-talet svängde sina lurviga ben till Ivar Hedéns eminenta orkester. Dansrotundan är ännu idag en av Lommas bästa fest- och möteslokaler. I Folkets hus fanns en stor sal med läktare och en fin scen. I stora salen dansade man och spelade revyer. Det byggdes senare om till biografens saga. Man hade också en vaktmästarbostad och en liten öl- och kaffeservering. Och på andra våningen fanns ett bibliotek. Vi fick även en annan bra sak för Lommaborna. Där man år 1929 inbyggde en ny stor byggnad på Vinstorps västra skola. Som blev mycket omtyckt. I källarvåningens södra del var det ett skolbad.
skolkök och i den norra delen fanns ett folkbad med kar och bastubad. På första våningen låg en skolsal för femte och sjätte och sjunde klass och en stor gymnastiksal. Och på andra våningen fanns en vaktmästarbostad. Lomma kommun hade vid denna tid ett antal rätt stora industrier, bland annat fyra verksamma tegelfabriker. Dessutom är det Rogar Eternitfabriken, Svenska Naxus som gjorde smärgskivor. Armaturfabriken och en del mindre andra företag samt hamnen med skutor som lastade tegel för vidare befordran till olika hamnar i landet. Och Svenska Naxus den brände ju ner. Hur bodde och levde man i Lomma? I Lomma bodde vid denna tiden cirka 3553 själar. Man bodde trångt och på sina håll även dåligt. Det mest vanliga var enrumslägenheter där en normal familj på den tiden, mor, far och fem barn, fick samsas. För det mesta var köksspisen den enda värmekällan. Man bodde även i små kuffen, i små gårdshus som många gånger blev den första bostaden för ett nygift par. Tegeltillverkningen sysselsatte många lommabor, men kunde vara rätt ojämn på grund av väderleksförhållande med en hård och kall vinter, avstannade all begrävning i lergravarna och många blev arbetslösa. Det är inte handgrävning precis. Men... Och de långa husen ligger fortfarande kvar när man nu kör ner till badet uppe på Habo. Många lommabor hade sitt arbete vid sockerfabriken i Arlöv som gick i tre skift. De tog arbetarna från Lomma per cykel i ur och skur sommar som vinter. Under denna tid var arbetslösheten också ganska stor. Många gick och stämplade på Folkets hus. Jag har ett speciellt minne av detta. Min bror Frans kom hem från Folkets hus med en rekvisition på arbetskläder som han skulle hämta hos Georg Månsens klädesaffär. Han hade blivit uttagen till AK-arbeten som bestod av vägbyggen och skulle resa till en ort i södra Småland. För hans del var han var ung och var det lättare att åka iväg än en familjeförsörjare med stor familj. På grund av arbetslösheten var också vanligt att vi 12-13-åringar fick hjälpa till på sommaren. De vanligaste arbetsplatserna var Habo, Alnarp och Mellangård. Arbetet bestod av trädgårdsarbete, andra blev springpågar eller något annat. Vi pågar hade dessutom en egen inkomstkälla som bestod av att samla tomflaskor och järnskrot som vi sålde till en lumpesamlare som kom från Arlöv. Nu ska vi gå en promenad genom Lomma. Jag ska ta er med på en promenad genom Lomma söderifrån via Strandvägen, där har vi den ja, till Brohus via Prästbergavägen, vidare till Lilla Lomma, Smålandsgatan och därifrån längs Nybovägen, Vinstorpsvägen, Allégatan och till Storgatan. Under promenaden ska vi bekanta oss med affärerna och dess innehavare vid den här tiden. Från Strandhusen till Mortensen. Vi startar i södra Strandhusen på Strandvägen där det är jämna nummer på sjösidan och Oden på den andra sidan. Den första affären vi möter ligger på huset på nummer 320 som ägs av familjen Skreiter. Här drev en fru Wikström en mjölkaffär. Centralmejeriets mjölkaffär. Strax in till på höger sida drev en glasmästare Karlsson, kallad Glaskalle, sin rörelse i gårdshuset medan dottern har en cigarr och pappershandels i gårdshuset. I gatuhuset förut. Lite längre fram på vänster sida på nummer 1990 ligger ett hus som heter Sveaborg. Här bor en välkänd lommabo som heter Per Nilsson, mera känd som Per Schong. Han bedriver en handelsrörelse tillsammans med sin son Erik, en kraftig bit på 110 kilo. De handlar med fisk, säljer blåbär, lingon, frukt och diverse andra saker. De har en gammal bil som Erik använder och två hästar som Per själv kör. De har även en annan verksamhet som består av att de vid ostlig vind med lågvatten och lämpligt väder
kör upp sand från sandrivlarna. Sanden säljs sedan till olika kunder, bland annat till byggmästare som använder den till finputs. I huset intill driver Mandolf Christiansen en köttaffär som har öppet fredagar och lördag. Expediten här är dottern Greta, sedermera gift med blixtslagare Anton Nordström. Hon är mor till Tommy Nordström som visar här och som tillhandahåller bilderna. I samma hus hade solidaren mjölk och speciaffär. Några hus längre fram längs strandvägen på samma sida driver Herman Ahlstrand en skomakeri och skoaffär. Han är till lika aktiv som kommunalpolitiker, bland annat som ordförande i skolstyrelsen. På andra sidan gatan emot ligger Anton Nilssons bageri för Svärds lilla affär. Vintern 1928. Vi går tvärs över gatan igen och där ligger en vinkelbyggnad som man kallar för Bryggargården. Här var min morfar, bryggare Nils Andersen, sin rörelse under året 1880-1910. Orsaken till att den upphörde var att en av de vanligt återkommande nordväststormarna detta år blev så stark att Öresund steg så pass så det gick upp i trädgårdarna i huset, på husets tomter längs hela strandhusen och gick i brunn och förstörde brunnarnas vatten. Så därför fick han lägga ner det. Och i samband med detta kan jag också berätta om att år 1889 inträffade Sveriges första lockout vid Sveriges första cementfabrik som var byggd i Lomma. Murarna som jobbade här ville ha en löneförhöjning från 25 öre till 30 öre i timmen. Det blev erbjudna 28 öre, vilket inte godtogs. Då utbröt lockouten och arbetarna utstängdes från cement- och tegelfabriken. Bryggaren Nils Andersen som var egen företagare och arbetarna hans kunder. Han upplåter därför sitt bryggeri och sin trädgård för deras möte. Och detta föranledde myndigheterna att skicka ut en trupp av kronprinsens husarer från Malmö till ett av dessa lockoutmöten. Troppen stod utanför bryggargården och husarlöjtnanten frågade: "Vad är det för möte som pågår här?" "Möte", sa bryggaren. "Det är min födelsedag vi firar idag och några oroligheter blev det aldrig av någon större mått." Och något annat som jag inte har tagit om, de hade hissat en röd flagga hos. Ja, alltså. Ja, för honom kan man säga. Vi fortsätter vår promenad fram till Pelledamsvägen. På höger sida där ligger Bergsten och Wenbergs målerifirma. Och lite längre ner på vänster sida av en stor villa som ligger mot sjön som ägdes av arbetarets grundare Axel Danielsens enka Elna. Denna villa köptes sedan av Lomma församling och blev Lommas första församlingshem. Vandringen går vidare på höger sida av vägen där en äldre familj, Hussein, driver en liten godistusk. På vänster sida lite längre fram ligger Lomma Saltsjöbad som drivs av familjen Palmqvist. Det är som tidigare sagts en liten restaurang med inomhusdans på vintern och utomhusdans på sommaren. Därtill ett badhus med en lång brygga ut i Öresund. Och denna bryggan, det behövde man aldrig plocka ner. Man måste plocka upp den för sjön hade rivit den för det mesta. Jag efterlyser kort och den här badhuset. Jag har ett gammalt tidningsurklipp bara. Är det någon som vet om det så hör av er till mig. Här i huset till Lomma Saltsjöbad som ligger här, där bodde familjen Nils Lyberg som har lite åkermark borta vid idrottsplatsen. Och han har ko, gris och höns. Och boningshuset finns fortfarande kvar och det är det som ligger här. Sen kommer Folkets hus. Och snett över gatan låg Mortensens lanthandel. Och där var även ett litet bageri inrymt. Är detta Mårtsson? Det är detta, ja. Okay. Om en stund så får ni se ett annat. År 1930 utbröt en våldsam brand i huset.
Då det blåste halvstorm kunde Lomma brandkår förstärkt av Arlövs brandkår inte göra mycket mer än att begränsa elden så att den inte spred sig till andra byggnader. Huset brann ner till grunden och ett nytt hus uppfördes på samma plats. Det känner ni igen. Där driver fortfarande den fjärde generationen Mortensens livsmedelsaffär. Är det från 30 där? Sträckan från Folkets hus och fram till Stormgatan mot Öresund var obebyggd åkermark. Det är alltså sträckan ner här på vänster sida. Och delarna närmast av att vara ängsmarker för betande kor. Där Centrumgatan nu går fram, där började eller slutade Öresund. Där Havsblick nu ligger var vatten. Och därifrån badade man ut till sandrivlarna och en liten holme och badade. Även hamnhusen ligger på utfylld mark. Och här har vi en liten gård som låg där precis. Och bakom den gården har vi Lombas höghus, tvåvåningshuset, som nu låg där torget är. På samma sida ligger... Där nu de byggnader ligger vilka J.M. Jönsson, han hade sin tidigare verksamhet. Och där finns nu ett företag som heter Svensk Frukt. Här låg en liten gård med halmtak som beboddes av en familj som heter Poulsen. Därefter kom ett av Lommas höghus, nämligen ett tvåvåningshus som ägdes av kopparslagare Ekström. Huset revs när nybebyggelsen satte igång kring det blivande torget. På den tiden fanns det ett koloniområde där torget nu ligger. Detta nådde fram till den nuvarande SE-banken och där biblioteket nu ligger. För var här en stor öppen plats som hette Norrgrens Äng. Där spelade vi pågar fotboll. Där fanns också en repslagarbana som drevs av en äldre man som hette Pettersson. Han fick vid vissa tillfällen avbryta sin verksamhet när nordvästvindarna gjorde sitt att Öresund steg ändå upp där biblioteket nu ligger. Och på den tiden hade många av husarna, de hade en grisastia som låg där nere. Och det hände att de hamnade uppe på Strandvägen och Öresund gick ut. Det var så här alla det i torget där alltså. Var låg repslagarbanan? Det är här nere. Där ser ni, vad ska vi se? Där är 111 och där ligger Stens, nej det är Stens hus. Är det busstationen där lilla skepp? Ja, det är busstationen. Och det är kolonier som ni ser där. Ja, just. Ja. Och sen kommer ju Törners hörna där borta. Det var där midsommarbålen var förr också där nere. Ja, det stämmer. Poängen där nere. Ja. Där brände man sitt valborgsmässobål och många gånger fick brandkåren ut och släcka det för det ville folk hade varit där. Jo, där hade vi som sa valborgsmässobål och där måste brandkåren många år ut och släcka där för de hade lagt ner däck och bildäck och allt grejer så det brann ju länge där. Efter Mortensens lite längre ner på höger sida av Strandvägen i ett lågt hus drev en toffelmakare Brink sin lilla verkstad. Där videoaffären ligger idag låg en liten gotisk kiosk som innehades av fru Lundin och i huset intill bodde fru Kerstin Hult som var tidningen Arbetets expeditör. Strax in till Lundins lilla kiosk hade familjen Kamp en liten mjölkaffär på Strandvägen nummer 119. Två hus därifrån låg skomakare Almqvist hus, där drev bröderna Arvid och Anton skomakerirörelse och sedermera även en skoaffär i ett hus på gården. Sen kom 111, där mina föräldrar flyttade dit när jag var 10 år gammal. Huset ägdes av en Edvard Jönsson, han bedrev snickeri och båtbyggeriverksamhet. Vi var 11 personer som bodde i huset. 4 på andra våningen och 7 på första. Den lilla 111 som ligger där nu.
I huset intill drev Arthur Jepsen sin fotografifirma. Han körde till Bjärred Borgby med flera orter och sålde fotografi tappade på kannor. Två hus därifrån låg torget. Vid torget låg Carl Hansens frisersalong. Huset är drivet nu och där ligger idag ett nybyggt hus. Nu går vi över dit SE-banken idag ligger och där låg ett gammal hörnbyggnad som August Hansen ägde och bedrev åkerirörelser. Detta hus revs och byggmästare Hallberg byggde där ett tvåvåningshus som innehöll bland annat möbelaffär, begravningsfirma och lägenheter på andra våningen. Detta hus köpte sedan av konditor Törner och han öppnade konditori och kafé i huset. Vägg i vägg med detta hus låg Engströms tobaks- och pappershandel och därefter låg för Johansens hembageri. Tvärs över gatan låg till Bitta Olsens dam- och trikåaffär där nu Tjejs-restaurangen ligger. Därefter låg Matilda Hansens mjölkaffär och hennes arvtagare därefter hette Rut Jönsson som övertog affären. Giften var på Malte. Jaha, jaha. På gamla dag. Jaha. Huset är rivet och ett nytt hus står där nu. I nuvarande Doris Stomkonfektionsaffär låg slaktare Anderssons köttaffär med fina charkuterier och världens godaste knåke som levererades nyrökta varma och varje måndag och torsdag. Och där gick gubbarna då, många gamla ungkarlar som jobbade nere vid hamnen och lastade skutorna som. De gick upp och satte sig där in till Konsums mur och åt korva. Det var deras middag. Mittemot låg Malin Anderssons sybehörsaffär och Bror Olsens frisersalong. På Lomma krogsplats låg en tvåvåningsvilla. Där är den ju. Som hette Haga. Den var byggd av Lomma sandstenstegel. I källaren drev Rut och Gunnar Malmberg grönsaksaffär. Och Nils Andersson, även kallad Jesus-snickaren, hade sin verkstad bredvid. Mitt emot kemikalieaffären låg för detta Lomma handelsbolag. Ungefär där konsumaffären ligger nu. Handelsbolaget var arbetarnas eget företag med stöd av cementbolagets ledning och dess disponent Berg. Förutom speceriaffär hade man eget bageri och man sålde kol, koks och bränne som man körde ut till sina kunder. Även bageriets produkter körde man ut. Brudutkäraren hette Pettersson. Fastigheten var ett stort tvåvåningshus med affärer på första våningen och lägenheter på andra våningen där föreståndaren och biträdande bodde. Ja, Miss Henriksson, taxiägare i Lomma. Yes. Ja, han var bagare där innan han gjorde lumpen. Sen så blev han taxigubbe när han kom hem. Omkring år 1930 slogs handelsbolaget ihop med Solidars kooperativa förening. Då lade man ner bageriet och moderniserade affärslokalen. Man drev därför ett speceri kött- och mjölkaffär och tillika fick man en ny trevlig föreståndare som hette Hemfrid Hermansson. Han var många år i kassörer på Slovenike. På byggnaderna revs år 1969. I cykelhandlare Dagners hus på andra sidan gatan låg Månsens matservering. Där intog arbetarna från industrierna sina måltider. I huset intill med gaveln mot gatan bodde Charlie Nilsson med familj. Det blev lite senare Bro Persons frisersalong. På granntomten där idag kommunens mötespaviljong ligger låg ett tvåvåningshus som hette Agnes Frid. Med en stor trädgård. Här bedrev man kaférörelse såväl inomhus som utomhus
och rörelsen övertog senare av Carolina Karlsson som bedrev denna ett antal år under namnet Café Idu. Vad har vi? Här har vi då Agnes Frid. Och på vägen här kommer sagostunderna som har varit upp och vänt ovanför bron mot Bjerret och är på vägen ut till Folkets hus. Det är ju en typ festdag det var där. Ja, amatörfabriken. Ja. Nya ägaren efter fru Karlsson utvidgade rörelsen och drev också en stor matservering. Denna fick i folkmun ett nytt namn, nämligen Blodiga Yxan. Mitt emot kaféet på Strandvägen låg ett hus rivet som ägdes av en urmakare Hellborg som också hade tidnings- och tobaksaffär. Omedelbart bakom Hellborgs hus låg mot sjösidan ett gult hus med hög resning som hette Borgen. Här hade fru Svan en grönsaksaffär. När man steg in i affären möttes man av orden goddag, goddag. Det var deras papegoja som hälsade välkommen. Den ska vara så ska den vara. Fru Svans man Oskar drev en liten rörelse med kol, koks och bränne. Detta hus ägdes en gång av Frälsningsarmén. Från kommunhuset till Slätting. Nu går vi över industrispåret till tomten där kommunhuset... Där kommunhuset nu ligger. Där har vi det. Där har vi det. Där kommunhuset nu ligger. Där låg ett gammalt fint kvarter med små låga hus som sammanbyggda med varandra mot väster, öster, norr. Mot väster, norr och öster, ja. På ett söder låg ett uthus och utanför detta fanns ett lågt, långt högt plank som omgärdade gården mot industrispåret till hamnen. På den stora gårdsplanen fanns en pump där man gick ibland och hämtade vatten när man skulle koka ärtor. I kvarterets första hus på Strandvägen bodde Lars M. Tornqvist med familj. Han var smärgelarbetare och en duktig kommunal förtroendeman i Lomma municipalsamhälle. Tillsammans med konsul Wilhelm D. Schangrad, direktör vid Skånska cementbolaget. I mellanhuset bodde familjen Åkesson som hade många barn. Några jobbade på industrierna och hade lite fiske som extra förtjänst. I det sista huset bodde Johan Andersson, mest kallad Killbåsar. Här stod han tillsammans med sin mor utanför affären. Han hade allt man behövde för fiska nere i hamnen med krokar och allt, tobak, snus och papper, pennor, pilkar och fiskekrokar. Ja, ett nya kort också. Kan man säga en sjunta kommunhuset bakom? Där är byggt. Ja, ja. Ja, det var nog det övertog det. Berit Smur. Ja. I gårdshuset mot norr, alltså mot... Lindstorpsvägen, där bodde en mor Lars Pers med sonen Frans och där bodde en familj som hette Kron. Både Frans och Kron jobbade på sockerfabriken i Arbo. I det södra huset med gavel mot Strandvägen bodde en familj Pettersson och en familj Smej Hansen som bedrev en liten cykelverkstad och anlitades till allt mellan himmel och jord. Han kallades till vardags för cykelsmej. Han var tillika vice brandchef. Brandchefen hette Janne Holmqvist, var också polisuppsyningsman. Ja, här har vi brandkåren. Ja, det är gubbarna kan vi också. Och planket mot industrivåret var mycket anlitat av Lommaborna. Här satte man upp sina annons om auktion och diverse meddelanden om cykel till salu. Och antikt skog. Man kan vara namnet på gubben här också, det kan vara någon som tog fel. Självklart. Ja, det är klart du ska. Bra fusklapp. Står inte det på bildtexten? Nej, jag tror jag kan det utantill. Längst till höger.
tre. Det var ju konstigt. Det är inte samma kor. Titta här. Där saknas en man som ska stå höger med han. Det har jag på dig. Ja, det är ett annat kor. Ja, men det är samma styrka. Ja, ja, just det. Ja. Han är inte liten av cykelaffär uppe i bron. Ja, just det. Och polisuppsynings... Där står cykelsmän där. Ja, nej, då kan det inte stämma. Där står Arvid Almqvist. Där står en som heter Anders Hult. Ja, det är inte samma kort som jag har. Troligtvis är det inte det. Men det är nog vid samma tillfälle. Det var någon bekant i alla fall. Jag har flera stycken. Och det är blivningsfel där från tid. Almqvist i mitten, han med lilla magen. Ja. Jaha, lille magen där. Ja. Ska vi se här nu vad vi var. Det som, ja, vi var där. Niken, de satt upp sina laguppställningar till sina matcher. Så visste man om man, eller om man inte visste om man fick vara med så fick man är på planket och titta där på laguppställningen. Planket i sin helhet gick under namnet Skarpa hörnen. Där träffades man och snackade om allt möjligt mellan dörr. Innan himmel och jord. Där ligger amatörfabriken. Blåste det från söder stod man i Lev i Idel. Och blåste det från väster stod man vid amatörfabriken. Då amatörfabriken revs var jag med om att riva ner de första tegelstenarna. Detta skedde från brandkårens lift den 26 augusti 1980. Det var nämligen så att jag var med i fastighetsnämnden och vi hade en moderat ordförande som heter Bergman från Bjerret. Och jag talade om den här amatörfabriken. Den låg där och vi ville att den skulle vältas. Man kom ner från Vindsorpsvägen och tittade på den stora skyttebyggnaden. Man gjorde flera försök att man skulle kunna få det till någon idrottshall eller något. Men den var inte lämplig till någonting. Och så blev det ändå beslutat att den skulle rivas. Och då fick jag detta fina uppdraget. Att medels brandkårens lift gå upp med en hammare, med en mejsel och en stor klubba. Och slog väck fyra tegelstenar. Och nere stod då en del av brandkårens folk och andra. Och sjöng, nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Så det var mycket historiskt. Ja. Då ska vi fortsätta. Då amatörfabriken Reis var jag med att driva ner det första tegelstenarna. Detta skedde från brandkårens lift den 26 augusti 1981. Nu promenerar vi in på Vindstorpsvägen där det ligger en rad hus på vänster sida. I ett stort hus, två våningar hade bröderna Anders och Janne Gravström var sin halva. I hus nummer 9 föddes jag. Min familj bodde på andra våningen jämte en annan familj. På första våningen bodde två familjer plus att det fanns en liten affär. Mitt emot detta hus låg före detta Lomma skjutsstation. Den tidens taxi med häst och vagn skjutsades de sjuka och blivande mödrarna till lasarettet i Lund. År 1930 bedrev Svante Henriksen din morfar. Ett åkeri där med tre hästar som hette Ebba, Vera och Lydia. Det här stallet tillbringade jag mycket tid med att fora, moga och vattna dessa hästar. Här fanns även höns, kalkoner och en katt. Svante hade tre tusor som hette Aina, Marion och Iris. Tillsammans med tusorna lekte jag mor och far. Med ytterligare ett hus mellan Peter Anders. Nej, nu är fel. Är den där för gamla? Nej, det är. Om ni som bor nu här i Lomma, som jag upplever det, är den ena hushalvan såld här? Ja, stämmer det? Ja. Och så tar vi de gamla fina korten nu. Vi fortsätter Strandvägen norrut.
Där skomakaren Nilsen hade sitt skomakeri på hörnan Vinstorpsvägen och Strandvägen. I grannhuset bodde två familjer, en gammal barberare Nilsen. Han bedrev rak frisersalong i den norra delen av huset. I grannhuset bodde i nästa hus bodde en skräddare som hette Dahlberg, en äldre man som bara jobbade lite till husbyg. Vi fortsätter norrut och kommer till ett gult tvåvåningshus på hörnan till Slipargatan, och det ligger där inne. Det har jag inte. Där var familjen Lundgren sitt pensionat. Detta hus köpte sedermera av blixtslagare mästare Kantor. Han hade sin verkstad i Slipargatan. Mittemot Slipargatan gick nedfarten till aktiebolaget Svenska Naxos där man gjorde smörjskivor. Här arbetade övervägande Lommabor, både yngre och äldre, och det var en trivsam arbetsplats. Min far jobbade där i 42 år och gick i pension vid 67 års ålder. För detta fick han en guldmedalj. Det hade varit bättre om han hade fått lite pengar till familjen. I andra huset från Slipargatan låg Johan Henrikssons mjölkaffär. Där handlade vi. Henriksson körde och hämtade mejeriprodukterna från Flädje mejeri, som han sedan levererade till olika affärer. Huset ligger kvar med röd fasad. Med ytterligare ett hus mellan låg Petter Anderssons lilla speceriaffär. Hans fru Augusta hade en klädesaffär i Limhamn. Denna husrad avslutas med ett stort vinkelhus i två våningar. Jag vill bara visa detta också. Det är Petter i affären. Suveränt gjort. Där är det. Ja. Och sen är gatan ner. Det är så gammalt så Strandvägen har inte blivit ut ännu, utan det kallar man för Storgatan. De kallar henne för Stora gatan, så att de ändrar texten då. Denna husrad avslutades med ett stort vinkelhus i två våningar med ett vackert torn på husets hörna. Här bodde Gustav Ulrik Larsen med sin familj på andra våningen, medan hela första våningen var affär och lagerlokal. Och här går då vägen rakt upp till Henrik Henrikssons gård som ligger här uppe, som man sedan rev och där man byggde Solberga. Där gick jag med mor och handla om var fredagen och far hade fått sin avlöning. Och det var en gammal fin man, Larsen. När han hade expirerat mor fick jag alltid en liten strut karameller med honom. Det är efterträdaren, det är Snäckander. Men det är samma affär. I affären fanns allt. En del affären var för tyger, gardiner och garner. En del affären där hade man grimskaft, betgrivar. Ja, det var fullständig järnaffär. Och en bit in mot lagret stod en stor fätunna, ett saltsill. Utanför stod en grej av runda rör där man band hästarna när man bara handlade. Från Ola Söderqvists hus gick en väg. Med Gustav Ulrik Larssons affär tog Lomma centrum slut och åkermarken bredde ut sig. Närmast belägna hus var Ola Söderqvist, ett stort vitt hus där nu sjuvenhushuset ligger. Och där gick sen en väg upp till Slätting förbi bensinstationen som är där nu. Och det enda som är kvar av detta gamla Slätting, det är kraften som ligger kvar där nu museerföreningen poserar. Här fanns det ett stort område med 1,5-tonshus som byggdes under första världskriget. Det är detta. Där fanns en liten mjölk- och speceriaffär för det boende. Där fanns också en gammal fin man som hette Paridon Nilsson. Han var toffelbakare. Och där fick man bonat om sina tofflor som man gjorde förr i tiden så länge ovanlädret höll. Jag ska bara visa den. Här är när de håller på att riva Slätting. Det är rätt intressant.
Då kan man säga hur det låg i förhållande till det nya. Och där bodde mycket, mycket fattigt folk. Där kom folk från landsbygden som hade varit ståta och allt sånt där. Och de flyttade till Slätting. Och det var kallt och besvärligt. Det bästa huset där var, det var faktiskt det som låg i söder. Med gaveln mot järnvägen. Där hade jag en morbror och moster som bodde där. Och det var bra, men de andra var... Och sen här bakom gick en stor grop som rann ut sen i Lerdalen. Vi kallade det till och med för Gropahuset. Nu går vi tillbaka till Strandvägen och fortsätter upp mot Svängbron. Som vi sa, för den svängdes där skutor och pråmar skulle upp till tegelfabrikerna längre upp på ån. Innan bron ligger en samling hus där bland annat Nordström han bor nu. På västra sidan ner mot ån som heter kvarteret Brofästet. På östra sidan av Strandvägen ligger en före detta lägrav med en vattenspegel och träd och annan växtlighet. I det första huset möter vi en fru Larsen och alldeles bakom i hennes hus bor mor Elna Sven Lars. Mera känd som smörjekvingen. Elna tar emot och smörjer klena barn som har skäver eller engelska sjuka. Elna har mottagning med många patienter lördagar och söndagar. Hennes lilla besöksrum sprider sig en stark doft av trädkära och denna behandling upprepas ett antal gånger. Bland annat hade jag, när jag var tämligen nygift, en systerdotter från Helsingborg som var hos oss då 14 dagar. Och vi hade denna smaken eller lukten länge i vårt hus med trädkära, eller i vår lägenhet. Tätt intill bor en gammal sjömän. Ursäkta mig, baka visar här. De flesta här kommer nog ihåg den här, som är gamla nog. Det är Elnas 20 år yngre syster som fortsatte verksamheten när Elna blev för gammal. Ja. Och då blev hon själv svår av. En gång, det räckte. Och sen när hon blev för gammal i sin tur så tog den första svärdotter vid och hade verksamhet denna till, jag tror, 1963. Nu kan jag fortsätta, Johan. Vi går tillbaka över bron och tar till vänster in på prästen. Nej, det gör vi inte. Du har gått förbi där. Ursäkta, du kom av dig där. Där är den nog igen. Nu går vi över bron och möter skånska cement... Nej, nu ska jag fortsätta. Titt inte in på en sjömann som heter Peter Tredborgare. Ja. I norra gaveln på det huset har Alfred Nilsson, Alfred Olsson, sin reparation och cykelaffär. Ja, precis. Ja. Det var han som vi missade på bankåren, nu ser ni han. Ja. Mitt ben är fin. Sen har jag en grej här, det var Kantor, va? Han hade verkstad i mitt kök, nitt på 20-talet. Jag hade tur jag fick tag på det kortet. Där har vi en diskbänk och sånt nu. Nu kan du fortsätta. Jaha. På Strandvägen 8 har Mandolf Kristiansson både slakteri och köttaffär. Affären är öppen på fredagar och lördagar. Och precis innan vi går över bron ligger systrarna Hilda och Anna Nilssons lilla tvätteri, mangling och strykning. Det lilla vita huset ligger där nu. De hyrde ut huset på sommarna och så bodde de i tvättstugan. Det gjorde många lommar. Många lommar. Nu går vi över bron och möter där skånska cementbolagets bostäder, där bolagets arbetare bodde. Där låg också en solidarisk filial med mjölk och specerier. Den har vi sett. Ja, precis. Vi går tillbaka över bron och tar till vänster in på Prästbergavägen. Här omedelbart in till bron ligger en fastighet med en stor trädgård med diverse affär och en kaffeservering som drivs av ägaren Gustav Karlsson Paradis och hans fru. Där finns även en bensinpump. Och om inte jag har fel, var det den första bensinpumpen som J.M. Jönsson öppnade i Lomma. Det
Det lär vara det att Gustav Karlsson börjar. Men så ville han inte gå upp om nätterna, för det kommer många bilar att tuta, så att det var erbjöd sig igen och jag kan ta över. Han ville gå upp om nätterna. Och därmed blev det. Vi fortsätter. Det är kaféet bra. Ja, tjuset va? Snyggt klädda dig va? Kan jag fortsätta? Jo. Vi går tillbaka över bron och tar till vänster in på Prästbergavägen. Här omedelbart in till bron ligger en fastighet med en stor trädgård. Med en ja, det har jag snackat om, ja. Vi fortsätter på Prästbergavägen där vi stöter på änkefru Ola Anderssons fastighet med en stor fruktträdgård. Här låg en gång en mölla som familjen drev. Den revs på grund av ålderdom år 1927. Det är där Anders Möllare. Nu, när, alltså där Albin Olsen hade, det ligger kvar i nu. Ja. Mm. För Andersen hade ett bageri som hon drev med hjälp av sina söner Anton, Anders och Albin. Anton bakade, Albin körde ut brödet och jag följde med ham om lördagarna och sålde bröd. Och Anders jobbade på tegelbruket. Anders blev senare fiskhandlare, mest känd under Anders Möllare. Det kommer ni väl ihåg en del av er, va? Ja, där är Anton och Anders. Eller Anton och Albin. Han var en duktig ungdomsledare Nico och tillika var en fotbollsdomare. Den är Anders Möllare. Nästa uppehåll gör vi på hörnan till Smålandsgatan. Där målaren och fiolspelaren Carl Persson bor. Han är granne med smeden Sandberg. Som gör smidesarbete och bland annat och skor även hästar. Hans fru bedriver en liten diverse handel där tegelbruksarbetarna är trogna kunder med inköp av öl och knåkar. Det är Sandbergs du har där. Ja. Lilla Lomma och Furet. Vi går förbi kyrkan och skolan och fortsätter över järnvägen till Lilla Lomma. Där vi på gamla vägen möter fru Göransens lilla affär med godis, kakor och limonader. Hon har även en gottikiosk i kyrkofuret om söndagen under sommaren. Rätt intressant detta. För att komma till furet får man gå bakom kyrkan över en smal bro. Övergången kostar 5 öre och man betalar till en äldre man som sköter och underhåller den samma. Furet är en omtyckt utflyktsmål för Lommaborna, men även andra kommer dit. Bland annat religiösa föreningar från Limhamn som kommer till Lomma i små fiskebåtar. Och går upp i ån och förtöjer båtarna vid en brygga. Här håller de sina möten med sång och musik och kaffe och kakor. Vi återvänder till Lilla Lomma. Vi fortsätter in på Prästbergavägen där det ligger 2 skomakerier intill varandra, nämligen Lindström och Lövgrens. Snett över gatan ligger Borglins lilla speceriaffär. Det är fru Borglin igen. Och en bit längre bort ligger ytterligare en solidar filial. Och på hemvägen passerar vi Kjellmans lilla smedja och mekaniska. Jag vill bara visa detta glatta gäng här. Jag tror det är ett fackmöte eller något sånt här. Det är härliga pojkar. Tegelbruksarbetare. Men vi är där och visar detta kortet. Så hade jag en morbror, han var birkusk, bodde i Bered och körde på Lunds bryggeri med häst och vagn. Och var lördag kom han till Lomma. Och min mormor bodde på Vinstorpsvägen. Och där jag följde med honom då i Lomma och sålde ut. Och så kom vi till mormor där på förmiddagen vid 10-tiden. Och då, mormor var en liten snygg kvinna, blivit förklädd och så. Då serverade hon frukost till min morbror och till mig. Och sen när vi hade ätit färdigt tog han också en stor prångarbörs och gav mormor 2 kronor. Det var rätt stor pengar på den tiden. Och han åkte jag med sen och sålde bir och vi kom bland annat till Lilla Lomma. Då jobbar man till halvvitt på tegelbruket. Och vi kom där vid 2-tiden. Då var där 68 gubbar som satt hemma hos en man som heter Kronholm. Där satt de och väntade på birkusken. Och sen klunsade de. Och den som förlorade bjöd ett nytt omlag. Så jag gick där väl 5-6 gånger fram och tillbaka med 6 eller 8 bir och levererade till den som hade. Och där var min morbror med som var birkusk ju. Och man rakt bir där. Så när vi körde hem därifrån
Så gick jag och köra hästen, då var han full. Och vi stannade då, vad hette han nu? Mandolf Kristiansens affär. Vi vände hästen så den stod mot begäret. Han var ungkarl och gick ner där och köpte bara knåka och lite annat till sig han skulle ha när han skulle hem. Och sen sprang den lilla hästen med han hem till begäret. Men där var inga bilar på det tiden. Ja. Ja, då var vi där. Vi återvänder till, här fortsätter vi, ja, så kommer jag grejen med Winström och Löfgren Kjellmans. Ska vi se nu, 18, så kommer vi på rätt sida igen. Vi tar oss över järnvägen och hamnar, nej, nu var jag för tidigt ute igen. Ska vi se. Så där vi hade trevliga kortet. Så står det Nybovägen, Röven står. Från Smålandsgatan fortsätter vi fram över järnvägen till Nybovägen. Den är avstängd nu, som ni vet. Där ligger en liten affär som innehas av en äldre dam som heter Elna Kristrikersson. På denna plats ligger numera Industrihotellet i Lomma. Här är en liten trevlig by med två små gårdar och en samling hus längs bygatan. Byn hade sitt eget namn, nämligen Röven. Kanske inte så vackert, men alla visste var den låg. Nu fortsätter vi fram till Vinstorpsvägen och följer den västerut. Vi passerar Jon Larssons lilla åkeri med häst och vagn som ligger grannen med Rosengrens smides- och rörledningsfirma. Och nu ligger HSB-föreningen Magnolian där. Vi fortsätter in på Holska villaområdet där Josef Nilsson driver sina affärsrörelser som ännu finns kvar. Men nu under namnet Andersens livs. Är det detta en Malmqvist där? Ja. Tydligen. Jag vet inte när, vilket år det kortet är från. Ja, det var det ju innan nu Andersens livs. Ja, ja. Det efter det. Ja, just det. Vi tar oss över järnvägen och hamnar hos den gamla byggvarufirman J.M. Båt. Som även säljer kol, koks och brännen. Det är också en järnhandel. Firman som är ett familjeföretag drivs vid denna tiden av bröderna Georg, Reinhold, Gottfrid och Patrik. Det är två anställda, Olof som kusk och Helge som chaufför. Och byggnaderna revs år 1985. Väster om järnvägsstationen. Vi tar oss bort till järnvägsstationen där man har tidnings- och cigarrkiosk. Då har man passerat posten som ligger i Ahlbergs gamla hus. Ahlberg har en taxirörelse. Idag kan man spela på hästar och tippa fotboll i huset. Där Allégatan börjar ligger Frans Jönssons speceriaffär som sedermera utökas av sonen. Sonen tar namnet Burle. På hörnan Allégatan Kartorsvägen låg Valdéns handelsträger som senare övertogs av Gunnar Bengtsson. Denna handelsträgare är fortfarande i familjen Bengtssons ägo år 2004. Vi går tillbaka till Stationsgatan och ner mot torget och passerar industrispåret. Till vänster låg en klunga hus, och det gör jag nu. Och ett av dem drev fru Anna Jepsen sitt lilla hembageri med goda vinerbröd och 5 öre styck. Dagen efter, om det fanns något över, kunde man köpa 2 för 5 öre. Vi fortsätter på Storgatan där denna Anna Jepsen sen byggde en ny villa och där var urmakeriaffär oss ett slag. Och på Storgatan möter vi då Georg Månssons klädesaffär med underkläder, skjortor, byxor och arbetskläder. Det var den första affär i Lomma som sålde penninglotter och som hade en elektrisk mangel till uthyrning i källaren. I nästa hus har Georg Månssons föräldrar Månssons kaffe och presentaffär. Och den övertog senare av Tage Nilsson. Vi avslutar vår promenad genom Lomma hos Bror Svenssons elfirma och elaffär på Storgatan i Lomma. Och därmed är min lilla vandring i Lomma slut. Det är det som ni vill fråga om ni undrar om något som ni har tänkt på själv. Så ska ni ta fram det och ska ni kanske snacka om det.
Ja, den är inte riktigt komplett där. Jag har tappat många kort, men jag hoppas att ni kan hjälpa mig. Och den kommer till, den är, som nu vi har fått tänkt att få skrift, den kommer att se ut sig på detta vis. Den kommer att finnas på biblioteket bland annat. Ja, det ska vi komma till talstift. Vad var det? Det datum den? Den 13. Då har vi arkivet stått på kommunhuset. Och då ska vi vara klart. Och då ska kosta. Ja, var inte detta fantastiskt? Det är ju helt intressant. Det är en väldigt trevlig bild tycker jag också. Det är jättefint. Vi får väga ut i grönan. Ja. Tackar dig med en ros, Johan, eller fyra. Tack så hemskt mycket. Och sen jag sitter och tackar. Nej, du får gärna sitta. Och Tommy också. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Jag tycker vi är här. Jag glömde kanske en sak som jag kan ju tala om också. Jag och Tommy har vid flera tillfällen varit ute nu och snackat på olika ställen och bland annat var det första gången vi var nere hos Kai där nere. Jag har berättat om promenaden och Tommy har visat bilderna och sånt. Och därför tackar vi till förvaltning för utbildning, konst, kultur och fritid Lomma för tryckningen av detta blad. Vi tackar även en Britt Jarlebrand för hjälp med korrektur och redigering. Det var jag vill tala om det hur det har gått till. Vi har fått tryckt den ner på kommunhuset. En del av kommunens historia, att det kommer på press, för att det inte bara är att man snackar om det, det ska finnas på köpare. Jag har massa bilder i det där. Ja, mycket fina bilder, får jag säga. 66 stycken, det har lyckats pressa in. Det är riktigt skönt. Jag tror den kommer till bli omtyckt. Ja. Det var ett ord, Jörn, som... Ja. Klynsar, vad fan är det? Varför det? Det skrev sitt nummer på näven, nummer 5. Ja. Och sen så strök de nummerna och den som då strök fel, han fick bjuda. Ja. Alltså bjuda om laget. Okej, okay. Ja. Klynsar, ja. Klynsar, har aldrig hört. Nej, nej. Ja. Och Friman snackar ju om Hugo Henriksson som bodde där uppe på stationen. Och han hette aldrig Hugo Henriksson från Slummarby. Han hette Jens Jaume Sommer. Då hade vi fyra taxi Lomma. Vi hade Andersson på Storgatan. Vi hade Jaumes vid stationen. Vi hade Ahlberg nu där i gamla posten. Var där nu man har spelat. Sen hade vi en på Vinstorpsvägen. Hörnan Vinstorpsvägen, Linnéagatan. En gammal man som heter Alfred Nilsson. Han hade en körskola också. Mycket, mycket gammal. Riks. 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 Kan ni berätta vad svärfar han säger? Han köpte ju taxi när han var 20 år. 21 gammal. Han jobbade på Sydhavs bageri innan. Sen han slutade skolan. När han kom hemifrån lumpen så köpte han Sydhavs far. Han som körde mjölk. Han körde mjölk. Ja. Och fick ett intyg att han hade körkort. Och så hade han till länsstyrelsen och så kom han hem och hade trafikkort. Snabba då. Han där blick som hade en obörda, jag vet inte, så vi har flyttat upp i husen. Han gick med mussan bak och fram och så hade han en brun utbildning på pappersguider. Så hade du det? Ja, så. Det var ju inga. Ja, ja. Han körde vad som helst av de gärna på marken. Sen kan jag tala om då när vi snackar om lite av varje att det var Knut Ahlbergs far som hade taxin. Och då började väl Knut sin gärning som då började han som skåpledare. Då var jag med i hans patrull, jag var 12 år, den heter Patrull Vipan.
Nästa gång vi träffades så var vi med ungdomsföreningen. Men han var ju 5 år äldre än mig, Knut. Ja. Och på det viset gick det och sen blev han en. Och nu har vi en sån styrning att vi styrs, Lomma kommun styrs idag från inflyttade människor från hela Sverige som bor i Bjäret. På den tiden sköttes Lomma utav tegelbruksarbetare, sockerfabriksarbetare, eternitarbetare. Och det gick jävligt bra. Ja. Jag har varit en taxi där, var det någon som hade gravstation? Vad hette då? Turen? Ja. Han övertog Holbergs. Jaha. Ja. Han är lite modern bil. Han är lite fräsch. Vi kan väl göra så att jetsföreningen bjuder på kaffe, så vi kan väl dricka kaffe samtidigt. Får jag också säga då att jag har tagit ner bilder som sitter ute på väggen som är förslag till hur det ska se ut i Folkets hus. Det är en ung landskapsarkitekt som har varit här och tittat och gjort förslag till hur trädgården ska se ut. Så vi sitter med och ber att ni inte öppnar dörren in till det andra rummet, för att trasa vi sönder affischerna. Men det har skett mycket förändringar på Lomma på dessa år. Så blev vi så från 30-talet. Det brann Naxos. Va? Brann Naxos. Naxos brann. En eftermiddag jag körde från jobbet i stan och jag kom över viadukten. För mig blev det ålnapp, det brann på ålnapp. Men eftersom vägen kom fram så brann det. Och så...